han vara förbannad på dagen och förbannad på natten. Må Herren aldrig förlåta honom och må Guds vrede framledes komma över denna människa. Ingen ska muntligt eller skriftligt umgås med honom. Ingen ska göra honom den ringaste tjänst. Ingen bo under samma tak som honom och ingen komma närmare honom än fyra alnar. Ja, så lät det år 1656 när rabbin Isaac de Fonseca Aboab läste upp förbannelsen över filosofen Baruch Spinoza och drev ut honom ur den judiska församlingen i Amsterdam. Spinoza var för alltid en utstött, en paria, och än idag är förbannelsen inte hävd. Filosofens brott var att ha hävdat att det inte finns någon personlig gud, utan att Gud är identisk med naturen, allt existerande. Men trots bannbullan förblev Spinoza en nytänkare inom teologi, filosofi och politik. Förbryllande gudsbevis varvades med radikala politiska tankar som bidrog till liberalism och demokrati. Och hans över 300 år gamla syn på kropp och själ som ett är idag mer aktuell än någonsin, inte minst inom modern neurologi. Välkomna till Filosofiska rummet, som idag alltså handlar om filosofen Baruch Spinoza. Gäster är filosofen Fredrika Spindler, idéhistorikern Niklas Olausson och författaren Gunnar Fredriksson. Jag heter Peter Sandberg. Spinozas familj var sefardiska judar som flydde undan inkvisitionen i Spanien och Portugal och sökte sig en fristad i det betydligt mer frimodiga Amsterdam. På den tiden ett centrum för världshandeln där konst, filosofi och vetenskap blomstrade. Gunnar, du har haft ett kärleksfullt förhållande till Spinoza ända sedan tonåren. En enstörig filosof från 1600-talet. Kan det vara något för en tonårsgrabb? Ja, det var det verkligen. Det kan vara fler tonårsgrabbar som gillar en filosof som på det sättet blir utesluten, som motarbetades av alla maktetablissemangen, politiska och religiösa, tre religiösa, den judiska som du nämnde, plus den reformärta protestantiska och katolska. Så det appellerar väl till en revoltanda hos unga människor. Fredrika, läste du också Spinoza som tonåring eller? Ja, sena tonåren. Jag kom i kontakt med Spinoza när jag hade läst i ett par, tre år tror jag, i Frankrike filosofi. Och så att jag inledde det förhållandet med honom för 16 år sedan ungefär och har fortsatt med det. Inte minst då i koppling också till Nietzsche. Mm. Niklas, vem är Spinoza för dig då? Ja, det finns ju många Spinoza, och för mig har det varit lite så att alla vägar leder så att säga till Spinoza. Jag kom först i kontakt med honom via psykologen Erik Fromm och hans humanistiska psykologi som har lånat väldigt mycket från Spinoza. Den judiska församlingen i Amsterdam skydde inga medel för att stoppa Spinoza och hans kätterska tankar. Man försökte muta honom, han mordhotades och till slut blev han till och med knivhuggen. Och även katoliker och protestanter förföljde honom. Men varför sågs hans tankar om religion så provocerande, Fredrika? Det mest uppenbara är väl att han ger en bild av Gud eller gudomligheten som står i strid med gängse religiösa traditioner, vare sig de är judiska eller kristna. Den saken är helt klar. Men av det följer också en bild av, eller en förståelse av människan, människans identitet, människans förmåga till självbedrägeri, människans förmåga att möjligen komma ur detta självbedrägeri och så vidare, som framstår som krävande och riskfyllt kan man säga. Så att det står väldigt mycket på spel i den spinoziska filosofin, och det kan, tror jag, bara uppfattas som någonting farligt eller svårt att handskas med. Mm. Inte minst med tanke på tidsandan då kanske. Han tyckte ju till och med själv att det var rätt att man drev ut honom, eller hur Gunnar? Ja, utifrån de synpunkter som, och den teologi, om man ska kalla det så, som fanns i den judiska församlingen där. Men när vi nämner detta och att, som du sa, förbannelsen är ännu inte upphävd, då kanske det är viktigt att tillägga att det finns olika uppfattningar i judiska kretsar om Spinoza. De liberala judar tenderar nu, ja, sedan flera år tillbaka, att hylla honom som en framstående liberal på
politisk filosof, medan ortodoxa judar har en annan uppfattning, mer konservativ uppfattning. Så att det är inte entydigt att förbannelsen fortfarande gäller. Mm. Vad säger du, Niklas? Du är det historiker. Varför var det så provocerande på 1600-talet? Ja, jag tycker det mest fascinerande med Spinoza är att hans form av materialism skulle man kunna säga. Fast man lika gärna kan kalla det för idealism, och det har det ju gjort sig i många filosofihistorier. För att han inte skiljer mellan så att säga Gud och naturen, mellan himmel och jord, mellan kropp och själ och så vidare. Och det är ju en tanke som inte slår rot ordentligt förrän framåt på 1800-talet annars. Mm. Just det här gudsbeviset, alltså det, jag vet inte hur många gånger jag läste själv, men går det att på ett begripligt sätt förklara hur Spinoza menar när han bevisar Guds existens? Det är ju, han säger ju i inledningen till huvudverket då, eller som heter Etiken, att han säger Deus sive natura, det vill säga Gud eller naturen. Och de definitionerna som finns där i första delen av Etiken talar ju om Gud eller substansen, som man säger, som någonting som är orsak till sig självt. Det vill säga någonting som inte behöver ett annat begrepp för att kunna tänkas. Och på det så följer ett antal olika kvalifikationer som hör till det, som handlar om evighet, som handlar om oändlighet. Om man ska koka ner det här till någonting begripligt så kan man väl säga att Spinozas gudsbegrepp är någonting som är alltomfattande, det vill säga utanför vilket ingenting kan tänkas. Vilket också betyder att av och i Gud följer allting annat som kan tänkas. Det går alltså inte att definiera Gud gentemot något annat, utan det är helheten av det existerande, och det är det som Spinoza kallar naturen. Vad gäller det här gudsbeviset får man väl också säga det, att det inte är som andra gudsbevis där man har menat att man kan definiera Gud som fullkomlig och därav följer att han existerar, för annars vore han inte fullkomlig. Så det är ju inte den typen av gudsbevis det här, utan det är på något sätt en självklarhet att Spinozas Gud existerar, eftersom det står för allting. Mm. Utsträckning och det skapande och det skapade. Så att det är alltså inte ett gudsbevis i den triviala mening som bland andra Kant kritiserar. Mm. Men vad menas med den här, den utsträckta substansen som han... Ja, det är inte så lätt att svara, men alltså, man har ju brukat säga att för honom är det psykiska och det fysiska parallella, det är attribut till denna substans. Och det är då verkligheten sedd från olika perspektiv. Det är väl ungefär det enklaste, eller förenklaste man kan säga. Och då löper de här händelserna som är fysiska respektive psykiska parallellt. Men utsträckning kan inte utan vidare definieras som materia gentemot det psykiska. Utan utsträckning är ju för Spinoza också ett matematiskt begrepp. Det är geometri. Det är inte bara kropp och själ det handlar om, även om man ofta har trott det. Nej, han delar alltså inte på den här substansen, utan det är en substans som är både kropp och själ till exempel då. Ja, någonting sånt, fast återigen så kan man säga fel i det. Och, så att det blir ännu mer invecklat naturligtvis om man tränger in. Ja, Fredrika. Mm. Han säger ju här i början av Etiken att denna substans, som alltså är det enda som kan definieras av egen kraft, måste uttryckas i ett oändligt antal attribut. Vad är ett attribut? Ett attribut är ett register enligt vilket substansen uttrycker sig. Och poängen är att substansen uttrycker sig helhetligt genom vart och ett av dessa attribut. Det vill säga att om vi ser till utsträckningsattributet så kan vi förstå substansen som helhet enbart utifrån det. På samma sätt som det är helhetligt genom tänkande attributet. Så det är, precis som Gunnar säger, två sidor av en och samma sak. Däremot så vore det fel att säga att det finns en substans och den är både kropp och själ. Den är naturligtvis oändligt mycket mer än det, just därför att den är oändlig. Det gör också att en individ inte är en substans till exempel, utan substansen är helhetsbegreppet. Okej, okay. Jag försökte mig på, alltså, om jag består av substansen som också är Gud då, så är attributet att jag är en människa, och så är det ett begrepp som heter modus, som att jag är individen Peter. Stämmer det? Inte riktigt. Okej, Niklas. Jag brukar ibland förklara det lite för studenterna, att om jag är Linus på linjen så är substansen linjen, så att säga. Vi är modifikationer av modus, betyder alltså en modifiering av substansen.
Man kanske måste säga också att det här är ju termer som härleder sig från den medeltida skolastiska filosofin och ytterst från Aristoteles. Och det var ju naturligt för Spinoza, liksom för många andra filosofer på 1600-talet, att använda de termerna för att de skulle bli begripliga för den tidens intellektuella. Filosofiska termer som var gängsig på den tiden. Men grundtanken är att världen består av en enda substans i alla fall, och den är också samma sak som Gud. Ja, det var ju chockerande på den tiden, det är klart. Men han avvisade, som vi väl sa tidigare, alla tankar på Gud som en person, som en fader, som en kung som styr och som man kan underkasta sig eller protestera mot eller be till talan. Allt det där var för honom nonsens. Och det framgår också av hans oerhört moderna sätt att analysera bibliska texter filologiskt, som förebådar moderna teologin. Ja. Men om det bara finns en enda substans, om allt består av en enda substans, är det då någon skillnad på till exempel en människa och en sten? Det är ju skillnad i form av uttryckssätt. Det som Spinoza kallar modi, eller modus då i singularis, det är ju de specifika former som uttrycker en del eller en grad, kan vi säga, av substansens oändliga kraft. Och alla de här modierna är ju specifika enheter, så att säga, som består av komplexa sammansättningar i högre eller mindre utsträckning. Och då finns det ju naturligtvis en skillnad på sammansättningen mellan en sten och en människa till exempel. Men det de har gemensamt är ju för det första att de är bägge två modi. Vart och ett modus av substansen. Och att de kan uppfattas eller förstås antingen i form av utsträckthet, det vill säga sin kroppsliga eller materiella verklighet, eller i form av de motsvarande tankar eller begrepp som vidhäftar den materien. Men det är ingen skillnad beroende på vad det är. Menar, en människa kan till exempel föda barn, men det gör ju sällan stenar. Det spelar ingen roll om det är en substans som lever eller en död substans. Egentligen inte, eller Spinoza går inte in på, det finns ett motstånd hos Spinoza att tala om hierarkier. Ett modus är ett modus helt enkelt. Men eftersom det finns olika grader av komplexitet beroende på vad för slags modus man råkar utgöra, eller vad man har att göra med en sten eller en människa eller en häst och så vidare och så vidare, så gör ju Spinoza det klart också att ju mer komplex sammansättning ett modus utgör, desto större möjligheter att påverka och påverkas eller affektera och affekteras har det moduset då. Och där kan man möjligen börja tala om en hierarki som blir effektiv, det vill säga det händer mera med en människa enligt Spinoza än vad det händer med en sten. Men det är inte en värdehierarki, utan fråga om... Ja. Dessutom så inför han ju på slutet av etiken begreppet förnuft. Mm. Och det är bara människan som har det. Så det kan man se som en svårighet. Men han har också ett begreppet conatus, som det heter, vilket innebär att varje ting strävar efter att bibehålla sin existens, sin fortvaro. Och det gör människan som människa och det gör stenen som sten och så vidare. Men den stora skillnaden är att människan visar sig ha en fri vilja och ett förnuft som kan påverka. Och det är bara människan, inte ens djuren tillskriver han något sånt förnuft. Nej. Det är typiskt för Spinoza, man kan enkelt uttrycka det som att han säger att mellan och människans sten är det en gradskillnad och inte en artskillnad. Och det här även förnuftet är egentligen någonting som uppstår på en viss nivå av komplexitet. Och man kan uttrycka det att viljan är ju aldrig absolut fri, för Spinoza är ju benhård på att allting som sker, sker enligt järnhårda naturlagar. Men man kan se att man får ett litet utrymme att tänja på. Med större komplexitet får man det här lilla reläutrymmet som sen är grunden för det som vi upplever som den fria viljan. Mm.